sulle strade che entrano a Praga c'è il trionfo della repressione, sui carri armati dell'armata rossa c'è la maschera di una... Ja, det är ju Växjös högsta hus, 16 våningar, så det är dubbelt så högt än något hus vi har i Växjö. Så det blir spännande, ett lågenergihus, och det kommer bli lokaler i botten och vi hoppas kunna ha affärsverksamhet. Det är inte bara ett vanligt hyreshus, utan här kommer det vara företagsverksamhet, det kommer vara liv och rörelse, och jag är fullständigt övertygad om att även arbetstillfällena kommer att öka här. Det är jättespännande att få komma ut i ett bolag som ju satsar, som Växjö nu gör. Dessutom satsar i ett område som ju förmodligen ingen har trott att man skulle våga göra i. Och gör det med att bygga ett riktigt utropstecken. Då tycker jag det är jättespännande att komma hit. Tycker ni inte han har gjort ett rätt gott arbete nu? Det känns fantastiskt skoj. Att nu är första spartaget taget till Växjös högsta hus, 16 våningar, och det är oerhört roligt att vi har lagt det i Araby också. Jag är alltså en av dem som har suttit och ritat på huset. Vi på arkitektbolaget har jobbat med framställandet av ritningar och utformningen av den. Carina på Växjöhem och jag träffades för, kan det vara ett år sedan ungefär, och började skissandet av det här. Och höjden har ju inte varit satta på höjden på huset, så det har varit lite speciellt att rita ett hus som man egentligen inte riktigt visste hur högt det skulle bli. Och rent estetiskt så blev i alla fall det här huset bättre för varje våning som gick, för då blir det på den en resning och den blir... Och det blir snyggare. Bottenplanet är ju egentligen lokaler. Vi har arbetat utifrån ett ord som heter Araby saluhall. Nu blir det inte riktigt det, men det kommer bli verksamheter. Vad verksamheterna kommer vara vet vi inte ännu, men det kan bli allt ifrån en salladsbar till dansstudio eller... Kött och skärk kanske? Eller cykelreparatör? Jag vet inte vad som blir, men tanken är att det ska bli uthyrningsbara ytor. Quanti mondi, quante storie, quante le combinazioni, che arrendersi è cosa da vigliacchi. Tanto la vita ti darà lenzuola bianche, pane caldo e mela polvere. Jag tror det kommer innebära ett lyft, framförallt för Araby, att man ser att man börjar få in ny bebyggelse, man får in lägenheter med tillgänglighet och hiss, för det saknar vi rätt mycket på Araby. Jag har bara hört positivt, att man nästan inte riktigt trodde sina öron när man hörde att det faktiskt skulle ske, att man trodde kanske att det var mest visioner och så. Det blir väldigt bra exempel att kunna visa upp att i Växjö som då har en bostadsefterfrågan, så klarar man av att bygga nytt. Man gör, det är få ställen som man gör det på. Det är storstäder, några stora innerdelar i Stockholm, Göteborg, Malmö. Och sen byggs det ganska lite faktiskt. Ja, man kan säga att nu startar ju byggnationen, och inflyttningen är ju i september 2011. Och nu kommer vi jobba ganska intensivt med att hitta företagsverksamhet som är spännande för just denna stadsdelen, kan vi väl säga. Ma tu dov'eri sorella utopia, tu dov'eri sorella anarchia, le mani sempre distese, gli occhi schiusi fin dentro un ideale, e il vento sui nostri ricordi. Sulle certezze, sulle promesse, sulle speranze, di questo sogno che chiamiamo libertà.